Tjenare! Jag vet inte om jag syns, men ja, det blir säkert bra. Du syns lite där, Lampa, men idag hade jag och Lempa tänkt att reagera på vår första gemensamma video. Som är den andra videon jag laddade upp på kanalen som heter MKV med Näslundan, hette han här. Mario Kart Wii, eller? Ja, så låt oss börja här. Videon laddades upp för 4 oktober 2017 och kommentarerna är inaktiverade av någon. Näslundan. Jag och Näslundan ragear och failar. Ja, låt oss se hur det var. Eller är. Vänta, hur... Åh, oh, nu. Det är alltså rage time för... Jävlar, vad ljus det låter. Låter jag sådär? Nej. Min röst har väl utvecklats mer än så, va? Ja, du är i början av målbrottet. Ja, det där var hemskt. Jag ser bra start! Vilken hemskt. Tid det där var egentligen. Ja, hemskt tid i början av högstadiet. Alltså jag gillar ju inte riktigt att höra min röst. Jag visste att han skulle säga det. Men alltså, det har ju blivit bättre med tiden kanske. Ja. Så det är ju tur i alla fall. Vad är det som händer? Ja, vad är det som händer? Och det går ungefär lika dåligt nu som det gör jag då, ligger faktiskt. Och I hate it. Och jag kan inte prata. Det är det som händer. Jag hör inte ens vad jag säger. Ja, det är dåligt ljud där på den. Mm. Eller det är kamerakvalitet. Spelas in på kameran, Nikon-kameran som ligger där. Just det. Jag ser hon. Och så blir Lempa skitsur. Det tror jag nog. Börjar jag gråta där eller vad är grejen? Jag tror du bara låtsades bara. Jag hoppade nästan in i träkronan. Åh, fy fan. Nej. Jaha, så det är så cringe det låter. Oh. Varför sa jag än så? För att du nästan gjorde det. Jag hoppar nästan upp i träkronan. Nej, vad löjligt låter. Jag borde inte skratta med ett tag. Så kommer Cooper. Det är skrattretande. Det sa du det. Vadå? Cooper Troopa. Det lilla jävla. Ja. Men hej då, jävla Yoshi. Vet du vad Yoshi gjorde? Vadå? Han kastade skalpen fast jag hade dodgning. Ja, hur kunde han göra det? Han kastade skal på mig fast jag hade dodgning. Ja, hur kan man göra det ens? Och så det... Jag fick en del platser. Någon fel på att... Och så det du försöker ta igen mig. Vad gör jag? Men åh! Så gjorde jag så att jag missade den där jävla genvägen som du snackade om. Oj då. Det går inte bra för mig alltså. Nej. Tacka gud för att jag har blivit bättre alltså. Ja. Vi spelar ju mer genom åren. Ja. Fucking jävla junior. Alltså fucking jävla junior. Stupid as usual. Ja, nu kom det också. Varför blandar jag in engelska? För att, ja. Stupid as usual. Yes. Fy fan vad... Gud, nu Josh kommer vinna. Nej, han får inte vinna. Kommer jag träffa honom? Yes! Ja! Fyra! Ja! Åh gud. Ja, alltså, och den här videon den var ju inte så lång, så därför tänker jag visa några andra videor här. Så nu kommer vi få höra se en gammal video på Bisokai som är 10 år nu. Shit. Jag filmar från telefon. Ja. Kai sa lagt de 11 bajskorvarna och bundit fast dem i rumpan. Oj, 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 oj.
Jag hör typ inte vad som sägs, men... Ja, det är telefonkvalitet, eller kamera, eller vad man filmar med. När Kajs har lagt sina världens sämsta barnvisa korvar och bundit fast. Men jag har en till. Rumpan. Gud, det var så jävla barnkanalen. Det var just barnkanalen 2012. Det var vilken barnnivå. Ja, världens sämsta. Men låt oss nu ta denna video. Olfred Såsberg fyller år. Och denna video också 10 år gammal. Lagt upp på 1 april som heter Alfons hemsökta lägenhet. Och det är samma som gjorde Olfons Såsberg. Det finns tv och inga böcker och mystiska filmer. Det är bara i tv och filmer och böcker. Här är Alfons Såsberg. Pappa har inte kommit än. Nej. Det är skitläskigt. Ja. Ja, så jag och Alfons farsa kommer från ingenstans. Jag har fått små Big Boss Haunt här. Hjälp! Spöket snackar så farsan! Vad i helvete? Spöke? Men Alfons, du finns ju inte. Du är ju död. Det hade Alfons glömt. Nu försvann Alfons. Radio. Alltså... Det här... Ja. Ja, han vet att ens vad det där är ens. När han redigerade. Det ser ut som IT typ. Ja, Alfons farsa IT. Den där jättelånga halsen och knappt mot huvud och trötta ögon. Ja. Ja, absolut. Så det kan vara Alfons. Ja, det var allt för denna video, så vi ses i nästa video, så hej då! Ha det bra nu och hej då!